So that is the reward of all the mind training that you do. Så det är belöningen för all sinnesträning som du gör. But again, the pain has nothing to do with the appearances of the world. Men smärta har aldrig någonting att göra med det som syns i världen. Yes. It's entirely a psychological phenomenon, even though it seems in this world to be physical. Det är ett komplett psykologiskt fenomen, även om det i världen ser ut som att vara en fysisk sak. So when people watch a movie like The Passion of the Christ and they see bleeding Jesus, they may think that really must hurt. Så när människor tittar på en film som The Passion of the Christ, så ser det väldigt smärtsamt ut när man ser blodet och så på Jesus. Yes, but no matter how bloody it was and how it looked, there was no experience of pain for Jesus. Men hur blodigt det än var och hur det verkade så var det ingen upplevelse av smärta hos honom. Yeah. And this is a major distortion that's part of traditional Christianity. Det här är en väldigt stor feltolkning i kristendomen. Yeah, it's the idea of sacrifice. Det handlar om idén om offer. That Jesus had to pay the ultimate sacrifice for the sins of everyone. Att Jesus skulle ha behövt betala den ultimata offret för alla synder. Yes, and this is a complete upside down view of his true teachings. Det är en helt och hållet upp- och nervänd syn på hans lära. But it's the way it's presented in the Bible. Exactly. But also it's also the way it's been interpreted for 2000 years. Det är också sättet som Bibeln har tolkats i 2000 år. Upp och nervänd. Yes. Yes, the apostles who wrote the Gospels had some upside down thinking in their minds. Apostlarna som skrev de här 4 böckerna, de hade ett upp- och nervänd-tänkande i sitt sinne. Yeah. So the love was so unconditional and so powerful that the ego has invented its own religions and its own interpretations to guard against that love. Den här kärleken är så ovillkorlig så egot har hittat på ett helt annat sätt för att försvara sig mot den här kärleken. This planet, for example, is very underdeveloped in terms of overall evolution. Till exempel vår planet är väldigt underutvecklad om man jämför med andra livsformer. Yes. So what happened 2000 years ago was you had a perfect being demonstrating perfection on a very underdeveloped planet. Så det du hade för 2000 år sedan var en väldigt välutvecklad varelse, being, som presenterade on an underdeveloped planet. Ja, som presenterar sin lära på en väldigt underutvecklad planet. So it's almost like the equivalent of a comet flying through the skies and hitting the planet and hitting the ocean full force. Så det är ungefär som en komet som kommer i full fart och kommer mot planeten. And beginning a giant tsunami, a giant wave. Och startar en tsunami. Yeah. But spiritually, that's about what the equivalent was of Jesus demonstrating divine love on this planet. I don't know equivalent. Jämföra med. Det är som att jämföra med när Jesus kan demonstrera sin lära. Yeah. So that's why there's been so much controversy and guilt and everything stirred up around Jesus. Det är därför det har varit så mycket kontrovers och skuld som har uppstått omkring Jesus. Because it was a love not of this world. Eftersom det var en kärlek som inte var av denna världen. And the basic teaching was, he said, my kingdom is not of this world, I'm calling you out of this world. Så den grundläggande läran var, jag kommer inte från den här världen, jag kallar er ut från den här världen. So, for example, in the Bible it says that Adam fell asleep. Så i Bibeln så sägs det att Adam föll i sömn.
And nowhere else in the Bible does it say that Adam woke up. Och ingen annanstans i Bibeln så sägs det att Adam vaknade upp. But we might say that Jesus, remembering who he truly was as the Christ, was Adam waking up. Man kan säga att Jesus, när han mindes vem han verkligen var, så var det Adam som vaknade upp. And so also Jesus says, I am no different than you are. Och Jesus säger också, jag är inte annorlunda än vad ni är. We are all the sons and daughters of God. Vi är alla söner och döttrar av Gud. We are perfect equals. Perfekt likvärdiga. Love is neither male nor female. Kärlek är inte manlig eller kvinnlig. It's neither masculine or feminine. Inte maskulin eller feminin. It's just unconditional agape love. Endast ovillkorlig agape-kärlek. And this world was made by the ego to cover over that love. Den här världen var gjord av egot för att täcka över kärleken. Får jag bara fråga en sak? Gå tillbaka till det här när vi drömmer. Dream. När vi drömmer, är vi lika mycket i egot då som vi är när vi vaknar i denna drömmen? Eller, ja. Eller har vi mer ögonblick, alltså de här heliga ögonblick när vi drömmer? Eller är vi i egot då med? She wondered if we are in ego when we are sleeping as much as when we are awake, or if we have more of the holy instants when we sleep and we dream. Hur fungerar sinnet när vi drömmer? How the mind works when we dream. Yes. Yeah, the dreams at nighttime are actually identical to the dreams during the day. But sometimes when the mind, won't give itself permission to experience something during the day, then it dreams it up, it fantasizes it during the nighttime. Ja, ibland när sinnet inte tillåter sig vissa upplevelser under dagen så fantiserar det om de här sakerna när man drömmer. Allting är ju möjligt när man drömmer. Det finns ju inga gränser. Man kan köra på madrass på vägarna och man kan... Alltså det finns ingen gräns. When you dream there are no limits. You can have a mattress as a car and drive on the roads. Yes, yes. And when people train their minds like the yogis, they do those kind of things in this world too. We can get guidance during the night as well as during the day. Yes. We can get very special dreams. I have had some very dreams, so we can get. It can Even be though, very helpful and important sometimes. Yes. Even though all the dreams were made by the ego, the Holy Spirit can use any of the symbols in nighttime or daytime. Även om drömmarna var gjorda av egot så kan anden använda drömmarna på natten eller på dagen. Yeah. And Sigmund Freud called dreams wish fulfillment. Sigmund Freud kallar drömmar för önskeuppfyllande. And Jesus says, yes, Freud was right about that. Och Jesus säger att Freud hade rätt. Yeah. So the ego is an unconscious wish for separation. Och egot Ego is an unconscious wish. omedveten önskan för separation. Yeah. And that's why the dreams can sometimes seem to be nightmares. Så därför kan drömmar ibland verka som mardrömmar. In other times we could just say they're like fantasies. Och andra gånger så är de mer som fantasier. We might say that all history is filled with fantasies and myths. Och man kan säga att hela historien är fylld av fantasier och myter. And none of them are true. Och ingen av dem är sann. Because none of them are eternal. Och ingen är evig. And only God and Christ and the Holy Spirit, in that terminology, are eternal. Endast Gud och helig ande är evig.